Men vi har sedan ett antal år tillbaka en ambitiös klimatfärdplan där vi kommer att sänka våra utsläpp med 70% fram till 2030 och bli klimatneutral 2045. Framförallt då med det första projektet för ett vätgasdriven färja i drift före 2030 och sen på sikt kunna konvertera hela flottan till vätgasdrift. Hej på er och välkomna till Railers Play. Många av er har säkert tagit båten eller färjan till Gotland, Finland, Danmark eller Tyskland. Faktum är att medan utsläppen för vägtransporter minskar ganska stadigt så går det inte alls lika snabbt inom sjöfarten och utsläppen där. Men nu pågår flera spännande projekt och viktiga projekt för att vända den här utvecklingen. Och ett exempel som vi ska få höra om idag handlar om Gotlands rederi som tänker satsa på vätgasdrivna passagerarfartyg. Jättespännande tycker jag och därför är det ett nöje att få hit Håkan Johansson här som är vd för Rederi AB Gotland. Mm. Hej. Kul att ha dig i studion. Hur står det till? Mycket bra. Ja. Du, det är ganska många som åker till Gotland med färja varje år, eller hur? Ja, det är det. Vi har ju en verksamhet som håller på med många olika saker, men vi är sprungna ifrån bildandet av bolaget ända tillbaka till 1865. Vi är Sveriges äldsta passagerarrederi. Och vi bildades för att skapa stabilitet och god utveckling på Gotland genom en välutvecklad och framåtlutad färjeverksamhet. Och det har vi fortsatt med sedan dess. Och idag, vårt helägda dotterbolag Destination Gotland, de har 1,8 miljoner passagerare per år och har ju inneburit en väldigt bra utveckling för besöksnäringen på ön. Ja, och dessutom så är ju själva färjetrafiken, det är ju en viktig samhällsarm så att säga till och från Gotland. Det är ju någonting som är viktigt ur den aspekten, väldigt, väldigt viktigt också. Mm. Det vill man ju inte bli av med överhuvudtaget. Nej, det har varit väldigt positivt för samhällsutvecklingen på ön. Just att vi har väldigt effektiva och pålitliga och i framtiden klimatomställda färjeresor. Det har varit väldigt viktigt för Gotland. Vi pysslar också med en del annan verksamhet. Vi har engagerat det inom hotellnäringen på ön och vi håller på med internationell handelssjöfart också. Och även i de delarna så jobbar vi med klimatomställningen. Men i det projekt som vi ska få förmånen att berätta lite grann om idag så handlar det framförallt om färjetrafiken till och från Gotland som vi tror kan bli fossilfri inom ganska snar framtid. Det låter jättespännande, Håkan. För det är ju faktiskt så att medan liksom vägtransporternas utsläpp minskar i stadig takt faktiskt så går det just trögare med sjöfarten. Jag tror, enligt siffror som jag har fått, 2019 så släpptes det ut, jag tror det var 706 000 ton koldioxid och det handlade ju om sjöfarten i Sverige överlag då. Och Rederi Gotland stod för runt 155 000 ton kanske. Hur ser du på ert klimatavtryck? Till att börja med så är ju sjöfart ett energieffektivt sätt att transportera både gods och människor. Mm. Sen har sjöfarten en utmaning att vi är väldigt beroende av fossila bränslen. Och därför så pågår det ju nu flera olika initiativ inom sjöfarten för att klara av klimatomställningen. Vi tog leverans förra året av två nya färger för Gotlandstrafiken där vi har tagit ett viktigt steg mot minskade utsläpp. Vårt två senaste nybyggen som går för Destination Gotlands trafik där drivs i största utsträckning med flytande naturgas, LNG, som i sin tur innebär att vi släpper ut 20% mindre koldioxid. Men vi har också en inblandning av flytande biogas, LBG, som är ett fossilfritt bränsle. Och de här stegen har gjort att vi släpper ut mindre idag än vad vi gjorde tidigare. Och vårt projekt nu då för nästa generations färger handlar ju om vätgasdrift och en möjlighet till en helt fossilfri överfart. Mm. Jag tänker nu på det fruktansvärda kriget som pågår i Ukraina då. Det gör ju också att oljepris och även gaspris och så vidare, men när vi pratar olja här nu då, flera båtar, det har ju rakat i höjden kan man säga. Mm. Skyndar det här på er satsning eller och framförallt kanske först, hur påverkar det nu?
Med skyhöga bränslepriser. Ja, det är klart att det påverkar oss mycket. Och vi tittar ju självklart på hur vi kan anpassa vår verksamhet för att parera i största utsträckning. Men vi hoppas ju allihopa att den här krisen som nu pågår får ett snabbt och fredligt slut, så att vi får en mer normal energimarknad. Men vår ambition på klimat- och miljöomställningen kommer ju egentligen från längre tillbaks. Vi lanserade faktiskt vår första version av ett vätgasdrivet fartyg på vår årsstämma 2009. Där vi såg framför oss ett vätgasdrivet fartyg och ganska framtidsspaning på den tiden. Men sen dess så har vi jobbat mycket med teknikutveckling och med våra partners på maskinsidan och ser idag en möjlig teknik för att implementera på nästa generations fartyg och faktiskt få vätgasdrift inom ett par år. Jättespännande. Jag måste fråga också, det här ställer också, det blir också såklart aktuellt var man köper sin olja och så därifrån. Det är klart att ta ställning på det viset också. Tänker ni så också? Ja, just i nuläget när vi befinner oss i en krigssituation i östra Europa så är det klart att det är en jätteviktig fråga för oss. Vi har våra energileveranser från annat håll än från östra Europa och den gas som vi använder, både naturgasen och biogasen, levereras idag från Norge. Men du... Och sen är det också så att sjöfarten i framtiden ska också ingå i EUs alltså utsläppshandel. Mm. Det är också något nytt då. Och innebär det också att det blir en extra drivkraft att ställa om lite snabbare kanske? Att de här olika incitamenten och piskar och morötter införs för att snabba på omställningen, det tycker vi är väldigt, väldigt bra. Men vi har sedan ett antal år tillbaka en ambitiös klimatfärdplan där vi kommer att sänka våra utsläpp med 70% fram till 2030 och bli klimatneutral 2045. Framförallt då med det första projektet för ett vätgasdriven färja med i drift för 2030 och sen på sikt kunna konvertera hela flottan till vätgasdrift. Men visst är det viktigt, det måste kosta att släppa ut för att snabba på omställningen, det är riktigt. Men Håkan, alltså vissa rederier satsar ju på batterier, men ni har då fokuserat på vätgas i framtiden. Nu kommer det sig att ni valde just vätgas? Ja, det beror på vilket behov man har för de olika färjelinjer. I vårt fall så handlar det väldigt mycket om att bibehålla Gotland avstånd till det svenska fastlandet. Det har varit gynnsamt för samhällsutvecklingen på ön, både för att bo, leva och verka och etablera sig, men också för besöksnäringen. Vi har idag överfartstider på drygt 3 timmar. Och vår utgångspunkt har varit att inte flytta Gotland längre bort ifrån det svenska fastlandet. Och det talar för vätgas. För det ger en tillgång till en högpresterande färja utan att dra ner på farten. För vissa andra rutter och med andra behov så kan batterier eller bränsleceller eller kanske andra lösningar också på sikt vara mer intressant. Men i vårt fall, för att kunna bibehålla så pass högpresterande färjetrafik som vi har, så är vätgasen det mest intressanta. Så tidsaspekten då, att det ska inte ta mer än 3 timmar att ta sig över, den har varit ganska avgörande då helt enkelt? Ja, det har varit vår utgångspunkt. När vi vill klara av klimatomställningen så vill vi inte göra det på bekostnad av den positiva samhällsutveckling som vi har sett på Gotland, utan utgångspunkten har varit lika nära fastlandet som idag, eller helst ännu närmare såklart. Du sa att ni började skissa på er plan, vad var det, 2008-2009 redan, och nu är det 2022 då. Det har ju gått några år sedan ni började rita de där första planerna, så att säga. Hur långt har ni kommit i den här satsningen, skulle du säga? Ja, vi har kommit ganska långt tycker vi. Vi har tillsammans med turbintillverkarna lyckats att utveckla en kombinerad turbin drivet ropax-fartyg, passagerar- och godsfartyg. Där i grunden det är en gasturbin som driver fartyget.
En stor fördel med det är att det blir en flexibel bränslelösning. Vi kan driva fartyget till 100% på vätgas, men också på naturgas, biogas eller andra bränslen som vi ser kan komma i framtiden. Så att det är en väldigt flexibel plattform. Så att det behöver inte vara vätgas egentligen då? Det behöver det inte, men det viktigaste är ju att det är ett fossilfritt bränsle. Ja. Och i den meningen så tror vi ju mest på vätgas, förlåt. Biogas är ju visserligen också ett fossilfritt bränsle, men vi tror att det kommer vara svårt att få fram så pass mycket biogas så att vi kan gå på 100% biogas. Mm. Men om ni håller er till planen då, det vill säga vätgas, som ni hoppas och tror på, då kommer det behöva tillverkas ganska enorma mängder med vätgas för att köra i första hand en båt då, men sen kanske i förlängningen fler båtar då. Och den här måste ju produceras någonstans, den ska vara grön också. Kommer ni försöka tillverka vätgasen på Gotland? Ja, vi är engagerade i flera olika projekt för att skynda på produktionen och framställandet av fossilfri vätgas. Både på fastlandet och på Gotland. Ett projekt vi driver tillsammans med Campus Gotland, Uppsala universitet som har en filial på Gotland. Det gäller just att titta på att producera grön och fossilfri vätgas på Gotland i anslutning till vindenergin som man tittar på att utveckla på Gotland. Så att där tittar vi både på produktion och på logistiklösningar för att kunna försörja fartygen med gotländsk fossilfri vätgas i framtiden. Men som sagt, det är ganska rejäla mängder det behövs. Ja. Men du, hur tror du att nästa generations fartyg ser ut då? Du är ju lite inne på det här när du säger att ni siktar på vätgas, men fartygen ska då kunna drivas med andra gröna drivmedel också, så att säga. Men om du får spana lite, hur tror du att nästa generations fartyg ser ut? Jag tror det kommer vara väldigt avgörande vilket behov man har inom sjöfarten. Är det en långväga kontinental oceangående transportsjöfart eller är det en regional passagerartrafik som i vårt fall kanske, så tror jag att det kommer vara olika lösningar för att både ta steg mot att bli helt klimatneutral och också klara av omställningen fullt ut. Som man så populärt ofta säger att one size doesn't fit all. Det tror jag verkligen kommer att gälla inom sjöfart. Och vi har branschkollegor som utvecklar batteridrift på en annan regional rutt som har andra behov än vad vi har i Gotlandstrafiken. Så jag tror att det kommer att vara en palett av olika lösningar och olika bränslen också för den delen. Jag tänker, vi har en hemma hos oss, så har vi en bil som är så här laddhybrid, alltså att den går ett antal mil då på batteri och sen så är det en vanlig motor sen då. Är det någonting som finns redan idag eller skulle det kunna vara någon slags dellösning också? Absolut. Ja. Vi tittar faktiskt på att konvertera våra befintliga fartyg, de här två senaste som då går på naturgas och biogas idag. Där tittar vi på att konvertera elproduktionen ombord i fartyget till batterier för att då kunna ladda när vi ligger inne till kaj. Så att vi tror att de befintliga fartygen kommer att bli laddhybrider inom en snar framtid. Ja, det är spännande. Jag vet att ett fartyg som ni har som går till Gotland går väl på ungefär 1,5 miljard eller något om man skulle köpa det, va? Ja, det är riktigt. Ja. Om man då tittar på vad ett vätgasfartyg skulle kosta, som ni hoppas kunna få i drift 2030 eller något sånt där, tror jag. Vad tror du det kommer att kosta? Ja, men vi tror ju ändå att vi kommer kunna komma in på en motsvarande investeringskostnad som de befintliga. Det här är relativt beprövad teknik trots allt. Turbindrivna fartyg har funnits sedan tidigare. Vad vi har gjort nu är att utveckla en kombination av både gasturbin och ångturbin som tillvaratar överskottsvärmen i turbindriften och får en högre verkningsgrad. Men det är en teknik som finns i kraftstationer idag. Så att vad vi jobbar med nu är att implementera det här och applicera det på en fartygsdesign. Så det är klart, vi vet ju inte ännu vad det här fartyget kommer att kosta i sin helhet när vi beställer det. Men vi tror att det inte kommer att göra att fartyget blir så där oändligt mycket dyrare än vad dagens fartyg är. Så att vi är väldigt optimistiska. Sverige är ju en klassisk sjöfararnation då, kan man väl säga, genom historien. När du tittar på dina konkurrenter runt om i världen och så jämför med det ni gör nu och hur ni ställer om och så vidare, hur skulle du säga att Sverige ligger till i den här
processen när det handlar om rederibranschen eller fartygsbranschen? Jag skulle säga att svenska rederier ligger i absolut framkant, och det har vi sett i flera olika segment, både i tank och bulk, men kanske framförallt inom passagerarsjöfarten också. Vi har flera väldigt framstående projekt som tittar både på batteridrift, metanoldrift, biogasdrift som i vårt fall, bränslecellsdrift, och sen som vi då tycker kanske det mest intressanta idag, att kunna driva fartygen på vätgas. Mm. Du Håkan, Railers är ju ett teknikkonsultföretag, och vi har en slogan om att vara home of the learning minds, alltså det mest lärande företaget i branschen. Hur tycker du att vi ska tänka i en sån här process? Alltså, vi pratar om rederibranschen idag, fartygsbranschen idag, men det pågår så mycket annat i hela den här samhällsomställningen till det gröna. Så att säga. Hur tycker du vi som ett teknikkonsultföretag ska tänka i den här jätteomställningen? Jag tycker att jag ser det som en stor möjlighet. För som vi har varit inne på i samtalet, så ser vi inte att en lösning kommer att vara den slutliga för all möjlig typ av sjöfart, utan det kommer att vara en palett av olika lösningar beroende på hur sjöfartens behov ser ut på den individuella rutten. Så jag tror att man måste ha ett brett sinne, så att säga, och man måste titta på flera olika projekt för att stödja sjöfarten i den här omställningen. Och i vårt arbete, i det teknikutvecklingsbolag där vi jobbar med Gotland Horizon, så har vi inte valt att anställa en armé med ingenjörer som jobbar med det här dygnet runt, som man kanske hade gjort förr om åren eller längre tillbaka i tiden. Vi jobbar extremt mycket med samarbeten. Vi samarbetar med våra underleverantörer, med maskintillverkare, med våra kollegor i branschen och med olika konsultföretag. Så att jag tror att samarbete är nyckeln till att klara av och få klimatomställningen genomförd så snabbt som möjligt. Ja, samarbete är nyckeln. Du får ringa mig när det är dags för jungfrufärden av den där vätgasturen. Så ja, kommer jag, det lovar jag. Ja, det ser välkommen så. Du Håkan, det var väldigt trevligt att träffa dig, och ja, spännande att höra om omställningen i ditt företag och även också fartygsbranschen överhuvudtaget. För det, att det görs mycket, att Sverige ligger i framkant, det visste jag inte. Men det är kul att höra. Ja, så då tackar jag så mycket för att du kom hit. Och det var så Håkan Johansson, då vd för Rederi AB Gotland, som ni har fått lyssna på nu, och deras jättesatsning på vätgasdrivna fartyg. Och det är inte så långt in i framtiden, 2030 alltså. Tack snälla för att ni tittade på Railers Play, och håll utkik för fler spännande intervjuer. Hej då!